Ja, löparna som har kommit hit, de kan ju få lite massage efter att de har sprungit. Vad heter du? Tron heter jag. Du får lite massage här på låren, varför det? Jag kände det att ska jag kunna överhuvudtaget klara att gå imorgon bitti så måste jag ha någon massage. Jag sprang ju sträcka 3 här då, som är på 4,5 kilometer. Och ja, just det, där har hon hittat en muskel som var väldigt nice. Men tyvärr väldigt otränad är jag. Vad var det för muskelita nu då? Ja, det är en stor lårmuskel här som är väldigt spänd. Den brukar bli spänd. Hur fan hittar du det? Det är mycket nerför på den här sträckan. När är det därför du har sprungit och bromsat lite? Ja, det blir ju så. Jag försökte en tipsa mig. Ligg på rulle, sa han. Vad fan är ligga på rulle då, tänkte jag. Det är, jag får bara alltså, bromsa minst möjligt, sa han åt mig innan jag kutar då. Så jag försökte det. Det var ingen som sprang ifrån mig. Det var ju bra. Det låter underbart. Nu lägger du på någon vit kräm här. Vad är det? Mm, det är ett typ av liniment. Aloe vera heat lotion heter det. Som innehåller aloe vera. Som tar den mer... Aloe veran går in på djupet. Så vi får ner alla verksamma ämnen långt ner i muskeln här. Jag heter Veronica Östman. Jobbar i ett företag som heter Forever. Det är ett världsledande hälsoföretag med aloe vera-baserade produkter. Därför står jag här också och masserar. Hur känns det för dig nu då? Oh, det känns hur bra som helst. Det är varmt och gött på låret, det som hon jobbar med. Och hon hittar definitivt ställen som jag trodde inte fanns, ja, just det. Men jag får väl ha lovat de andra grabbarna att träna till nästa år. Jag får väl göra det då. Jag har inte sprungit någonting nu innan så. Varför har du inte gjort det då? Nej, men så säger man, jag sa jag sprang i fjol också faktiskt. Men då så där, skulle jag träna tills jag, men du vet, då hann jag inte. Men 4,4, det är inte så himla långt, eller hur? Nej. Vilket lag var det du sprang för? Jag spelade för skidpatrullen på Idrefjäll. Det känns